Annabelle Olsson. Farmor. God dag. Eller god kväll. Vilket som. Allt går ju ändå runt. Gumman i månen heter jag. Hej, gumman i månen. Ja, inte att förväxla med gubben i månen. Gubbe, gumma. Skillnaden är hårfin. Men skillnad, det är det. Men en sak är säker. Gubben min brukade sitta på andra sidan klotet. Nu är han borta. 700 år sedan jag såg honom sist. Ja, det var visst något med en citron. Det kanske var gubben i månen som trollkarlen förvandlade till en citron. Jag lovade farmor att hitta både gubben i månen och trollkarlen. Prinsessan Annabelle Olsson. Skynda dig och byt om. Föreställningen börjar snart i tältet. Du kan börja leta där. Och glöm inte biljetten.